väg till gymmet för att gymma lite. Jag och Robert. Så det blir axlar och mage för mig och sen tror jag det blir ben för Robert. Timmar sen vi var på gymmet, så då har vi hunnit äta lunch och sen har vi även har jag duschat håret, ger massa kärlek till håret så att håret är superlyckligt just nu. Just nu så är jag på väg till Bauhaus och ska köpa lite grejer, lite produkter till listerna. Så vi ska kika på det. Så får se vad som ska köpas eller inte och så vidare. Sen så måste jag även till Eleganten eller Medimak eller någonting för att köpa linslocket till kameran. Den försvann någonstans i Kalmar. Så fort jag ska filma någonting så kastar jag den någonstans, jag vet inte. Så att den kanske ligger någonstans i bilen, ingen aning. Men så vi ska nu till, först och främst till Bauhaus. Och jag måste bara säga också tack så hemskt mycket för all fin respons vi får ifrån er med vloggarna och allting. Det är superkul att få höra det och läsa det. Faktiskt. Men glöm inte då att prenumerera och så, för då blir det lite extra kvitto på att ni gillar det ni ser. Så glöm inte att lägga in prenumerera-knappen så att ni får uppföljningar på det hela. Men vi blir så himla glada med all respons som ni gör, eller ger. Det är så himla fina ord faktiskt. Så påklädd så är du inte klok. Jag tänker att det är höstdag idag. Det är liksom 22 september och det är 22 grader ute. Och jag är klädd som jag ska ut i, jag vet inte vad. Men nu ska vi in dit och kika lite material för att kunna göra klart listorna. Jag går runt här helt förvirrad. Jag ska ringa Mats lite också för han har lite tips vad jag kan köpa och så. Men jag har köpt en sån här spruta som jag ska köra. Inte silikon, jag ska köpa. Jag ska köpa latex istället. Men jag tänker ringa lite Mats nu och ge lite, få lite tips från honom. Jag håller på att filma också. Kolla. Nu är det mycket på en gång. Ja, massa filmer. Tror det heter Matt-tips, är du? Nej, men jag har inte heller nu för att jag hittar ingenting här. Vilken ska jag ta av allihopa då? Längre upp? Längre hitåt?
Nej, feta. Ser du något? Här är bara fetare och fetare plankor. Du menar höger eller vänster? Vänster, vi kommer. Dit ska vi. Var ska vi ta vägen? Dit. Ditåt. Jag kommer den här gången. Nu kollar jag på höger sidan. Vi har allt det vi behöver. Jag facetimar med Mats under hela tiden. Han är så snäll. Jag hittar ju inte allt det jag ska ha. Och jag fick även de där träbitarna gratis. De där träbitarna är egentligen såna träbitar som så ligger mellan de andra riktiga som man köper. Så jag fick dem gratis, vilket var super. Men nu ska jag åka till mamma och Mats för att hämta lite lim och en mellanfärg som jag behöver, som de hade hemma. Så att det är super, så slipper man köpa för det. Så nu ska vi till dem. Sen så hinner vi antagligen förmodligen måla lite grann. Robert är hemma och tvättar och pluggar även till körkortet, så därför är jag själv just nu. Och sen ikväll ska vi faktiskt till mina gamla kompisar Hugo och Malin. Vi ska dit och käka middag och så. Det ska bli riktigt, riktigt mysigt. Så det roligaste är att jag har inte sett deras hus. De har bott där nu ett tag, men de har köpt en villa för nu för ett tag sedan. Så det ska också bli riktigt kul att se villan och bara mysa och äta och så. Men det blir ikväll. Nu är fokus lister. Måla eller måla lister blir det. Lite blommor. Vi var ju hemma hos jag var hemma hos Mats och mamma och skulle åka hämta lite lim och lite färg och nu har vi tankat och har även köpt lite blommor. Nu ska vi hem
drar det första färgen på några av listerna. Sen fixa blommorna lite som jag har köpt. Köpte tulpaner till dem. Ska fixa dem lite så de ser lite roligare ut. Och sen tror jag inte att det finns så mycket tid kvar. Sen blir det nog bara att fixa sig till middagen till senare. Så nu, hemåt. Kommit precis hem. Jag tänkte börja att måla. Så jag har nu förberett lite här. Här är brottsplatsen. Måla lite lister. Första lagret ska målas, sen ska torkas. Sen så fortsätter jag mer imorgon med riktiga färgen. För nu är det någon kvistfärg som jag hämtade hos Mats. Så målar jag riktiga färgen imorgon. För det måste även torkas. Och sen ska en även också slipas lite ytterligare. Så den låter jag vara till imorgon. Så jag börjar med det. Till Malin och Hugo. Och så käka middag. Robert har sovit. Robert har Gucci. Hela tiden. Gucci. Ja. Sovit hela tiden. Jag. Du har inte mått bra. Nej, det stämmer. Jag har sovit som en liten gris. Nej, men fys. Nej, behövs ibland. När man är så... När man är så lång som mig, då behöver man sova. Va? Väldigt mycket. Eller? Lyssna inte på honom. Nej, jag snackar mest skit. Så. Nej, men just därför har inte han varit med typ hela dagen. Nej. Nej. Det stämmer. Men, nu drar vi mot Hugo och Malin och käkar middag. The place of the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl, you are my fire. I'll meet you desire. Swear I'm not. Nu ser det för mycket. Men vi får prata så får vi om det här. Ja, så vi får ta nästa middag. Ja, lätt. Det var jättemysigt. Tack så mycket. Ja, ha det så fint. Hej då. Hej då. Nu har vi kommit hem. Vi håller på att bäddar sängen. Och sorterar. Nej, inte sorterar. Vet du det? Det vek lite tvätt bara. Vek lite tvätt. Mm. Men middagen var super mysig. Verkligen supergod mat. Och alltså... trevliga människor. Det var ju andra gången jag träffade Hugo hette han va? Ja, Hugo. Första gången jag träffade hans sambo. Mm. Så var en väldigt trevlig middag och var väldigt duktig på att laga mat. Ja, super gott var det. Verkligen. Och de har ju så fint där hemma också. Ja, man har verkligen ansträngt sig. Ja, och vi ser gamla bilder och grejer. Så att det var jättemysig kväll. Verkligen. Så att vi tänker att nästa gång så blir det hemma hos oss. Precis. Och köra middag.
Men vi tänker avsluta vloggen här. Och glöm inte att prenumerera också. Ja, just det, det är viktigt. Så avslutar vi här. Godnatt.